Leksand Färjestad 2-2 med Linköping och Örebro. Joel Lundqvist, underläge 1-0 en period kvar. Vad är det som behöver göras för att vända detta? Mål? Nej, vi skapar lägena den här perioden mycket bättre första, så att vi får köra på som vi gör och förutsäga sitt, det är ingen snack. Är det så att avsaknaden utav ganska många ordinarie spelare hemma gör en del? Nej, det vore konstigt annars, tycker jag det är toppspelare som är iväg och spelar och varit väldigt nyttiga för oss hela hösten, så att självklart, men om ni ringer till några kommer in och gjort det bra, så att vi får leta på det, utan vi kör på vår sista, så kan vi trycka in den här. Okej, tack så mycket. Tack. Pettersson till Lash. Ekbom. Moverare. Hjalmarsson till Moverare. Det är Lash. Där kom Ekbom. Lash igen. Hjalmarsson släpper den där för Moverare. Ja, det där gör han bra. Får inte igenom skottet. Irving är ner och täcker. Ekbom. Frölunda behåller trycket. Lash. Hinner tillbaka pucken och hittar Hjalmarsson. Och då är det 2-1 för Frölunda. Elegant passning, distinkt avslut. Simon Hjalmarsson gör sitt tredje mål den här säsongen. Och vem klog passningen om inte Ryan Lash? Kampen här, Larsson vinner tillbaka pucken och hittar Hjalmarsson där centralt. Det där som Hjalmarsson var inne på intervjun innan matchen, de har spelat ihop mycket. De förstår varandra bättre och bättre. Mastomäki. Fjärde assisten från Lash den här säsongen och Hjalmarsson med sitt tredje mål. Direction. Rahimi kliver dit. Här är det Gormley och så öppnar det sig vid bortre delen. Hjalmarsson, Simon är det med avslutet. Slutskede av den andra perioden när Hjalmarsson kör en dribbling där han drillar bort sig själv först. Får ner pucken bakom förlängd därefter. Mera Hjalmarsson. Här är det Rakhshani. Rakhshani. Gormley. Hjalmarsson. Rakhshani, och så är det 2-0, för det här är Joel Lundqvist. Joel Lundqvist, han som avgjorde senast de här lagen möttes i Skandinavien. Det är två spelare som ger sig iväg framåt. Josefsson som tror att han ska ta pucken. Plus en spelare till. Det öppnar ju såklart upp ytorna. Och där står Joel Lundqvist och styr in 2-0 i ett läge där det är 1:28 kvar av perioden. Kors i taket gjorde han, Roger. Undrar varför. För de har ju ändå gjort mål även utan Ryan Lash i powerplay. Den Frölunda kaptenen utökar Frölundas ledning. Moverare som åkte på en tuff tackling i torsdags gör det där bra längs kanten, lägger in snett bakom för Roselli Olsen.
skott som stoppar av Lasu. Ja, tufft spel här i mittzonen. Tacklar nästan in högt in i båset här. Galvanti stressas. Lash hämtar pucken. Kommer Stoller från sin backposition också. Berlin skickar den ut i mitten bara. Lennström kan sno den. Vänder spelet snabbt. Här kommer Samuel Fagemo mot Rantti. Och det är 1-1! Frölunda kan det där med att vända spelet också. Lennström för Fagemo. Ja, bra powerplay där man skapar lägen. Vågen efter så skapar man riktigt bra lägen också. Spel 5-5. Luleå trodde jag mig här, hittade tillbaka lite grann. Men det här är ju en sån snabb spelvändning här. Det är Theodor Lennström som lägger den här. Hittar Fagemo som kommer perfekt. Och Fagemo som också då, vi pratade förut om Jesper Sällgren, kommer tillbaka från Nordamerika och EU. Det vet vi om. En lysande målskytt. Och titta här vilken dragning han gör. Och luggar David Raut gör rejält och lägger in den här på en kasse. 14 mål förra säsongen för Fagemo. Det här var det andra den här. Och det kommer efter 13-25, ett lika i Skandinavien. Jag vet inte vart Frölunda-spelarna tog vägen i den här spelvändningen. Man åker för att, eller spelarna åker för att byta, eller? För det blev ju väldigt stor yta för Fagemo. Ja, men Fagemo gör det skickligt. Hittar den här ytan mitt mellan spelarna vid blå. Just att han får upp farten så snabbt och har ju alla de här detaljerna som behövs för en målskytt som en Fagemo. Juvonen funderar, så fortfarande kvar i kassen. Prins var först ner till den pucken. Sundström hugger, Juvonen sticker. Det är 6-5 spel. För hemmalaget i jakt på en kvittering. Zachrisson ner mot Martin Karlsson som inte kommer loss. Grönlund är där, Linus Persson är där. Här kommer Gunnarsson. Knuts avvaktar lite grann. Gott om folk där nere i runden. Vi närmar oss de sista 60 sekunderna av matchen. Pucken går i mitten. Här kommer kanske ett definitivt avgörande. Niklas Lasu! Frölunda nätar 4-2 i tombur och det är tufft att vara Leksands supportrar. Ja, verkligen. Strider, jobbar, fortsätter, kommer nära. Men inte nog nära. Nej. Det var en lång sekvens där inne vid runden när ingen fick tag på pucken. Nej, men lite chans också där för att hitta ett läge då som Lasu står på sin position där han ska stå också och återvinner pucken för Frölunda och gör det hur kallt som helst. Inga problem alls och lägger den i öppen påse. Och 4-2 för Frölunda och avgjort såklart. 3 poäng till göteborgarna som bryter sin negativa trend. Det fortsätter att vara blytungt för Leksand. Du har varit med länge, Johan, som spelare på den absolut högsta nivån. Har du upplevt något liknande som Leksand känner nu med förluster? Det går emot, det vänder inte. Ja, 96-97 i Västerås spelar vi elitserien, dåvarande elitserien. 23 matcher tror jag det var utan vinst. Jättejobbigt. Kommer in i perioder där man känner sig ganska intetsägande. Fagemo. Fagemo. Och 3 vitklädda. Han liksom glider förbi. Hjalmarsson. Lash. Och så kommer vi bort. Delen. En yta. Här kommer Simon Hjalmarsson. Furs. På den i matplattan. Fagemo har börjat matchen strålande. Det där är Ryan Lash. Lash letar skottläge. Nej, det gör han ju inte. Vad dum jag är. Han letar ju passning. Det gör han ju alltid. Nästan alltid. Här är det moverare. Mera moverare. Hjalmarsson. Ryan Lash. Kan Örebro stå emot? Det är frågan vi ställer oss. Den moverare skjuter! Och då säger vi nej! Det säger pang! Boom! Swish! Upp i kriset! Jakob moverare. Oj, vilket powerplay! Örebro bjöd på ett powerplay-mål.
av hög kvalitet. Frölunda i sitt andra trycker ner Örebro och till slut kan man inte hålla ifrån. Båda lagens mål i den här spelformen, och det är bara att lyfta på hatten för den här inledningen. Och moverare med den karamellen högt upp mot det vänstra krysset. Och då skulle han säkert ta i stora ord som att säga att det var ett ganska bra skott, skulle han nog säga, moverare. Fjärde målet. Läsch och Fagemo fick assist där. Här är det Mattias Bromé som trampar iväg. Och i sista stund kommer Ekbom. Lyckas inte med det. Läsch. Han är så Friberg. Läsch igen. Bra jobb där utav Pilö. Mosten där via sargen. Sundström. Mosten var skotträdd. Ja. Det är Mosten, ja. Och då kommer reduceringen 5-3. Det är en fin passning. En öppnande sådan från Johan Sundström. Och ytterligare då en reduceringspuck för gästerna. Här är första läget när Sundström tar in pucken. Det var Mosternas skottbredd. Ja, det där skulle komma, tycker jag, en liten pass. Men han har liren fint. Mosternan hittar en ny isyta, en ny fri isyta. Får en väldigt fin passning då Sundström i det läget istället. Och får ju öppet mål. 18 sekunder kvar. Det är lite sent. Ja. Men det var ett fint hockeymål. Men Örebro med bara några sekunder kvar på den tredje perioden. På väg mot ytterligare en trepoängare. Örebro-instinkten har varit väldigt tydlig i matchen. Även om det är Leksand nu som får patrullera lite i Frölunda zon i slutet av den tredje perioden. Trukulja vill ha snabbare vändning på spelet. Viktigt till slut. Linus Persson, Trukulja, då finns också Wernström inne på isen. Och det är Sundström som trasar sönder Leksands offensiven. Nytt läge. Och det är mål, ja visst blir det mål till slut för Ryan. Han har gjort 20 poäng därmed, Ryan Lash. Och han har gjort 1 plus 2 ikväll. Spel 5 mot 5. Frölunda kliver fram. Backcheckar tillbaks. Pucken på ett riktigt fint sätt. Och sen då här inne är det bara Letaman. Och han hittar ju på det där tills pucken studsar i. Det är Jakob Petersson som vänder spelet jättefint i mittzonen till att börja med. Där lilla korta vinklingen. Tar fram den till Hjalmarsson och sen in här. Och André Hult tittar inte på spelaren som kommer in och åker, utan han tittar på pucken. Och då kommer Ryan Lash där och viker i den. En jättefint gjort den på 44, Jakob Petersson på första vägen. Och det här börjar likna en av de större förlusterna för Leksand mot Frölunda i modern tid. Då är ju naturligtvis frågan vad är modern tid. Vi kan börja säga att det är under 2000-talet den största förlusten för Leksand mot Frölunda. Karlsson. Härlig intensitet på läktarplats.
Fansen verkligen lever sig in i det här. Det måste vara en härlig känsla nere på isen och ha det här stödet. Oavsett om man är Frölunda eller HV-spelare så är det ett härligt stöd man har den här kvällen i Kinnarps arena. Kärni skickar iväg. Sundström plockar upp sen för Frölunda. Ner mot Retrack Kärni. Försöker komma loss från Christian Sandberg. Kärni kommer inte förbi Williamson. Som jobbar intensivt. Filip Sandberg sen för HV. Men då så är ju Rakhshani helt fri här framför mål. Får pucken nu från Sundström. Rakhshani! Och den är i mål! Red Rakhshani får friläget och Frölunda har 2-1. Med bara 3 minuter kvar så har Frölunda greppet. Efter målet från Red Rakhshani. Målskytt för andra matchen i rad. Efter dessförinnan då, 13 matcher utan mål. Så kan det gå. Rakhshani är ju helt fri. När HV misslyckas med att ta pucken ur egen zon så är Rakhshani kvar där nere. Och kan få pucken i mål. Sundström med passningen. Den studsar ju först i ribban och sen... Jag tror det är via Gunnarsson in i mål till slut. När Rakhshani ger Frölunda återigen ledningen. Frågan är om man ska bli segerskytt. Tiden ganska knapp för HV71. Avblåsning för offside. 400 under Linköpings publiksnitt den här säsongen. Jarno Kärki tekar i offensivzon för Linköpings del, ställs mot Joel Lundqvist. Mark lägger ner pucken. Mattsson snabbt ut vidare för Jakob Moverare. Jakob Petersson. Lundqvist som får upp klubban i ansiktet på Hampus Larsson. En åtgärd ifrån någon av domarna där Mikael Holm hade blicken på annat som stod närmast. Jakob Petersson på nytt. Retur lämnas Joel Lundqvist och det är mål! Och det är via skridskon och benskyddet på Max Lindroth där pucken till slut äntrar nätmaskorna bakom Jakob Johansson och publiken som håller på Frölunda naturligtvis nöjda. Publiken som håller på Linköping menar på över att det skulle ha varit en utvisning på Frölundas lagkapten strax innan. Men varken Patrik Sjöberg eller domare Mikael Holm hade koll på det. Här ser vi situationen på det när Lundqvist klubba går upp i ansiktet på Hampus Larsson. Ingen åtgärd där. Lundqvist rundar, lägger pucken via benskyddet på Max Lindroth. Och då visar man också reprisbilderna på den höga klubban från Joel Lundqvist och därutav reaktionerna på läktarplats och reaktionerna i Frölunda eller i Linköpingsbåset. Ja, är mäkta irriterande också. Det är inte på något sätt oförtjänt över att Frölunda får till en kvittering. Men med tanke på situationen som är samtidigt som det har kommit in massa skit på isen nere vid Mattsson så får vaktmästarna gå ut och skrapa undan det. Och det är snusdoser och annat som kastas in och då ser vi ju papperstussen på Hampus Larsson. Och det är vi klart över att i det här läget när puck eller klubban kommer upp i ansiktet på Hampus Larsson så ska det ju vara en 2 minuters utvisning på Joel Lundqvist. Problemet är det att ingen av domarna ser situationen på Frölundas lagkapten och därutav så får spelet fortsätta och sedan Joel då som kan via Max Lindroths benskydd valla in pucken bakom Jakob Johansson.
Ja, som sagt, Hampus Larsson spelklar. Starta om, störs av Sundström. Pucken går för Ryn och det byter på gång i Färjestad. Ryn har inget annat alternativ än att lägga ut på andra sidan igen för Lam, Viksten, pucken in i offensiv. Jesper Olofsson kommer att vara före Lennström. Skickar tillbaka den för Ejdsell. Mosek uppe vid blålinjen. Här är Jesper Olofsson. Ejdsell stoller mot honom. Marcus Nilsson är där. Jesper Olofsson når den inte. Kommer avgörandet här. Simon Hjalmarsson kommer att skjuta mot tom kasse. Fjärde målet för säsongen. Frölunda går mot fjärde raka segern också. 5-2 mot Färjestad nu. Ja, man vinner de här duellerna. Jag tycker Frölunda här har varit lite hetare. Man vinner fler dueller här i tredje perioden. Jag tycker att när man spelar på ledning också, man har gjort det så väldigt bra när man har läggat, vågat hela tiden ligga nära Färjestad-spelarna så att man inte har varit i Färjestad och fått komma till farligheter helt enkelt. Trycker han ner pucken, går omkull, Frölunda kan vinna den. Och då är det halvvägs av utvisningen. Sebastian Strandberg stör Joel Lundqvist. Vandell försöker också hindra Lundqvist som försöker byta sida. Då Tom Nilsson där. Och Djurgården försvarar sig ytterligt. Ja, de gör det. De tar bort de här droppen som Frölunda vill ha när man tar upp och släpper till Ryan Larsson på. Ska de promenera i en anfallszon. Och när man stör upp spelen så blir det... Det är ett problem för Frölunda. Friberg. Laser framför kassen nu. Fagemo. Inte inne för Lärs har sin position kvar. Han byter ogärna. Lärs här. Kommer han med ett nytt avslut och den går in. Prägen vinner för Ryan Lärs. Frölunda har vänt. Lever 2-1. Skottförsöket för Ryan Lash i matchen. Då gör han första målet också. Ja. Nej. Återigen, Djurgården tar bort de normala vinklarna. Han ville leta linjer i sitt spel där han kan spela in dem och trä in dem. Oavsett vilket powerplay han spelar med. Okej, här känner han. Han skjuter. Det är inte så att han aldrig skjuter. Det här har han i en bra läge när han flyttar in pucken framför Norell som skymmer sin egen målvakt. Vilket han nästan tvungen att stå i skottlinjen där. Och så vrider han tillbaka sig lite grann på stötsidan på Svedberg som inte lyckas stoppa det där lite mjuka skottet, men ett svårt skott. Friberg och Lundqvist. Tiden för Lärs mål 12.05. Offside. Niklas Svedberg, ja, kanske borde ha tagit det där skottet mot Frölunda. Titta kanske. Niklas, 10 spelade matcher. Bara en. Oliver Fjällström. Som får två spelare emot sig. Och så hamnar pucken hos Pontus Westerholm som får in den. Och det är Frölunda som för tredje gången är i ledning. Westerholm som har gjort en bra match, får tillresta Frölunda supportrar att explodera med 5.35 kvar. I det läget
så är det motståndaren som kastar in den. Och hur han får grepp om den. För den studsar liksom fram på ett märkligt sätt. Och sen gör Pontus Westerholm på det viset. Så en ensam i mitten på läktaren får ställa sig upp. Och känna sig som att han är king of the world. Svarta handskar hade han också i den varma hallen. Brock Little, nu är LOC i brygga. Och här kommer Brock Little, spelar fram pucken, Eddie Larsson. Och då är det Max Fri. Grönlund tittar upp och ska göra, han tar hjälp av backkompis istället för att bara skicka undan pucken. Sigalet skickar upp den. Det är mindre än halv minuten kvar av andra perioden. Tre mål i den, två för Frölunda, ett för Luleå. Karlsson för Grönlund och pucken går i mål! Den går in! Det är 3-1 för Frölunda med 5,4 sekunder kvar av den andra perioden. 3-1! Smaka på den, 3-1! Wow, wow. Återigen ett långt och bra anfall. Frölunda får stopp på Luleåspelarna, lite varstans på isen faktiskt. Patrik Karlsson upp, det är Grönlund som skjuter ett, jag vet inte ens om det kallas för ett skott, det blir någon typ, det studsar på två eller tre spelare. Skickar iväg en snabb handledare, tar på den spetsen, jag tror, jag tar det på egen spelare innan det går in i mål också. Hur som helst, jättesvårt flippespel. Och sen så ser inte Lassin inte den först, den är alldeles för sent och glider in i mål. Men Frölunda kan säga att de har skapat sista 10 minuterna ett gäng lägen. Jag säger inte att de är värda tvåmålsledning direkt här, men de gör en väldigt bra andra period för Frölunda. Det är en enorm skillnad mot första. Så är det. 3-1 till Frölunda efter 40 spelade minuter i Coop Norrbotten Arena. Det är verklighet. Holmberg. Olsen, men det kommer ett nytt friläge. Det är Rekeni. Rekeni! Han gör mål! Det såg ut som att Andrén var med på den. Men det var han inte. Det är ett målkalas. Det är ett målkalas under kort tid i Skandinavium. Men hur får Frölunda de här frilägena? För Hjalmarsson och sen... Ja, den går mellan benskydden. Den långa dragningen, stoppsladden som är meningen att ta runt... Andrén, då blir det istället en lucka mellan benskydden och så är det 3-2, Rekeni. Rekeni är uppe på 6 mål, samma som Hjalmarsson. Ja, Rekeni fortsätter att se oerhört vass ut. Och den kedjan har på senare tid öst in poäng och de fortsätter att göra det. Där är ju alltså Fagemo som tredje länk. Ska det komma en snabb replik igen? Hjalmarsson. Jakob Petersson, Hjalmarsson. Ryan Lash finns där. Hemmalaget får undan, Dominic Book. Höglander. Ryan Lash, ja, han tar sig ändå fram med pucken. Får sig en trycka av Lesund. Nu kommer Friberg mot Lesund. De där två har varit ute efter varandra nu. Det var en liten tjuvsmäll faktiskt som Lesund delade ut. Nu lästade Friberg till. Här då, 2-1 läge. Friberg med sig Stålberg. Friberg! Oj, vilket avslut! Ingen nolla ikväll för om man vill. För Max Friberg gör sitt sjunde för säsongen. Ja, man gör ett snabbt byte här för Frölunda. Så
som gör att man får den här 2-mot-1 situationen. Och Friberg gör inget misstag, kliniskt avslut upp i krysset. Vi ser där hur det kommer, så det blir en 2-1. Det är Max Friberg som kommer och det är Sebastian Stålberg som hoppar in. Men det är avslutet, det? Ja. Ja, men det är alltid svårt när du har en passningsväg också. Nu tycker jag att man vill stå väldigt, alltså bra tålamod och lägger fötterna och bröstet rakt mot Friberg, men det är ett riktigt vasst avslut. Höga akuttesper. Vad betyder den där energiinjektionen? Ja. Det är frågan nu med 6,5 minut kvar. Det har inte varit så mycket som man känslan att man känner att ja, det här kan Frölunda vända. Det har ju inte funnits. Vi får se här nu. En mål kan ju ha en väldigt häftig effekt ibland, det måste man konstatera. Och se vad vi har idag. Slovak som har dömt lite internationellt dömer idag tillsammans med Marcus Linde. Och Johan Gustafsson, 8 starter, 8 vinster och bara 10 insläppta mål. Det är en sanslös räddningsprocent som Gustafsson har. Johan Mattsson, motsvarigheten på andra sidan. Han stod senast mot HV71 och gjorde det bra. Det har ju varit både Mattsson och Johan Gustafsson som har fått chansen hos Frölunda. Ingen riktigt uttalad första målvakt där. Spelet igång. Frölunda bortalaget i det vita bortastället. Tappar Gustafsson sin klubba. Vad hände där egentligen? Lukas Bengtsson först ner till pucken. Det kommer Lars Gustafsson fortfarande utan klubba. Nej, han fick ingen utespelares klubba. Här är ett läge för Lindström. Kör mål! Oj, oj, oj! 17 sekunder! Men Gustav Lindström gör 1-0 för Frölunda. Sedan Jonas Gustafsson tappat klubban. Ja, vad hände där? Är han för liten knopp eller vad det var? Det var helt överraskande när klubban bara försvann. Och Lindström med sitt andra mål för säsongen kommer 17 sekunder in i period nummer 1. Jag tittar här, han försöker att stoppa, pucken missar. Men sen är det ju faktiskt en markeringsmiss. Titta, Lindström kliver fram och var är Linköpingsspelarna? Ja. Och denna Lindström då som spelar Hockeyallsvenskan i Almtuna i fjol, gjorde bra junior-VM, har verkligen klivit in med råge här i SHL. Jättebra. Men han tappar ju klubban innan pucken kommer till honom också. Det är ju... ja, det är en märklig situation. Ja, mycket märkligt. Det där ser man inte ofta. Och sen försökte Sebastian Karlsson, Linköpings anfallaren, lämna över sin klubba till Gustafsson, men han fick aldrig tag i den heller. Ja, det var annorlunda. Annorlunda start på en match. Sidan där, de är ju ivriga där och vill ju in i anfallszonen, så att här kändes det nästan som att det var läge att bara dumpa och gå här nu när man är en man mer till att börja med, men dessutom två när man har tagit ut målvakten, så alltså alla förutsättningar går in med fart där. Upp mot tomkasse, ja. Och i mål av vem om inte? Ja. Anders Grönlund såklart! Ja, lite, ja. Andra målet ikväll för Grönlund och det fjärde i slutspelet. Han har gjort lika många mål på 10 matcher i slutspelet som på alla grundseriens matcher som han spelade. Och bara det var ju faktiskt häpnadsväckande. Ja, verkligen. Ja, jag tycker också att Frölunda var under serien väldigt starka på just att skapa de här vassa lägena när vi pratar om. Jag pratar väldigt mycket om skottsektorn och komma till avslut där och hitta instick och passningar och inåkningar och få till avsluten där. Där var Frölunda bra, så det visste man av. Men att de var så här otroligt bra, det är också ytterligare en taktisk grej som de har gjort. Att de har verkligen fått stopp på Luleå just där och liksom vunnit den matchen så att säga. Förhållande till vad man släpper till och vad man skapar. Oerhört starkt gjort att vinna den delen. Därför att Luleå var så otroligt starka just i försvarsspelet. Och det är det som hyllades så många gånger. Lassinantti spel och många sa att Lassinantti får så otroligt stor hjälp av Luleå-försvaret. Och det ligger ju en del sanning i det. Men där har Frölunda verkligen bara fortsatt det som man hade i grundserien och byggt vidare på det. Ja. Utan att gå händelserna i förväg, vem man får möta, så alltså, spontant så
så får jag en känsla av att Frölunda är laget att slå om du ska vinna. Alltså, är det lag som är bäst för tillfället i Sverige? Ja, det är såklart det känns så här. Här fick man ju en jag tycker att man gör det på ett liksom, jag var helt övertygad om att det här skulle bli en jämnare serie. Tillbaka initiativet i matchen på något sätt. Och att söka efter det och att Malmö kan på något sätt. Det handlar inte bara om att alltså börja tackla för att skapa en massa bränsle. Utan det handlar mycket om att börja vinna små kamper. Exempelvis så här, att få ner puckarna och bli kvar i zonen kanske en lite längre tid än vad man haft tidigare. Det har varit ytterst sporadiskt, helst verkligen. Verkligen. Och Verare sticker mot mål. Bollen tar undan den pucken. Verare bakom kassen nu. Arell skickar längs sargen. Prins skickar tillbaka den för Arell. Storm och Händemark. Arell. Missar Arell pucken, vänder åt det här hållet istället då. Här stoppar undan en tackling. Grönlund är beredd i mitten. Grönlund och bollen och Grönlund. Och gör det 3-0! Han gör två mål i första perioden, Anders Grönlund! Hade du spelat en hundring på att han skulle göra två mål i första perioden, då hade du varit ännu rikare än vad du är idag. Du, då hade inte jag suttit kvar här. Då hade jag suttit på Maldiverna. Du, skämt åsido, men titta på Ryan Lashman här. Det är alltså Malmö som jagar en skalp där nere och missar, och ett läge som dyker upp då för Grönlund som kommer in, ta första och sen sin retur. Men det handlar om vad Malmö gör när de kliver ut, både Olsson och Gjört som missar tacklingar och ger möjligheten till Lars att sätta upp det där i spelet. Lars sätt att hantera en jättepress, en hård tackling och bygger sina egna spelare runt omkring sig där. Ja. En rad många svaga insatser för Malmö faktiskt rakt igen hela perioden skapar det här och bygger självförtroende. Frölunda. Jag tycker att Frölunda spelar i ett tempo som är alldeles för högt för Malmö. Släpper pucken, rör sig så att Malmö-spelarna hamnar i tidsnöd hela tiden. För Malmös del, just nu det är det bara överlevande perioden såklart. Men för att komma tillbaka i den här matchen måste man få ner pucken djupt. Skydda pucken, dra ner på tempo. Träffa rätt med alla tacklingar och så vidare. Alltså Malmö måste ner med farten. Och jag har inte sagt att Lars Wolden är dålig, då ska han ta den returen på något. Men jag pratade bara tidigare om att byta målar för att göra någonting. Skifta fokus lite grann. Tempot är på högt, Johan. Ja. Den här förlupar i alla fall obehagliga kedjan inne som Frölunda har med Patrik Karlsson, Mats Mosell Jonsson och Retro Kärni. Lundeström tar en lugn hem. Han gör en patenterad Lundeströmmare, den där långa åkningen, de aviga dragningarna. Lundeström fortfarande med pucken under kontroll. Spelar han till Einar Malundsson som trycks om kul och åker på Karlsson. Fick ut lite för lite av den här fina åkningen där Lundeström, men nu är han trött. Genoway. I mitten för Roselli Olsen. Och gör så här. Cigaret. Sekunder gör Jonathan Sigalet 1-0 Frölunda. Ja, ett jättefint spel. De hinner byta in ett par gubbar Lugia här, men totalt sett till exempel ett sånt då som Lundeström är alldeles för trött, så man hinner inte upp. Frölunda hinner byta in Patrik eller Pontus Westerholm till exempel. Då säljer Olsson som har varit bra hittills. Enkelt, snabbt skott, tjoff. Och det, den här går inte in såklart om det inte är folk som skymmer framför. Enkelt, titta på det igen. Här tar de emot. Höjer klubban, en decimeter, snärtar, skymning framför mål. Jakob Petersson som står där, bland annat. Första slutspelsmålet den här säsongen för Jonathan Sigalet. Och Frölunda har gjort matchens första mål efter 3 minuter och 9 sekunder av period nummer 2. Bara arbetet. Och där kommer ett huvudskott. Verkligen. Där kommer Arik ställs mot Joel Lundqvist.
Joel Mustonen, som hade en poängsvit avslutningsvis i grundserien, sätter rejäl press offensivt. Lerby går omkull. Lerby som alltså gick på en rejäl smäll i det sista derbyt mot Rögle, men den är redo till för spel nu då. När Carl Persson river upp där med sig Björk, hittar Komarek istället som försöker hitta en öppning. Har med sig Nätterberg, en högerfattare på andra sidan, finns utanför Jens Olsson. Dålig passning och istället vändning för Max Friberg och Frölunda. Ja, slarvar och möjligheten! Och det är 2-0! Sebastian Stålberg efter slarv i Malmöförsvaret! Efter tre mål i grundserien så nätar han tidigt här i slutspelet, Sebastian Stålberg. Ja, det här är ju ett, såklart ett slarv, men det är bra jobb Stålberg där som stressar faktiskt. Så att han är faktiskt uppvikaren till läget. Titta här, går på Arell vid det läget. Och Patrik Westerholm också där. Westerholm kommer med det, men det är Stålberg egentligen som jagar bra runt kanten. Och det är ett misstag helt klart från Arell. Och vi har 2-0 för Frölunda. Och precis innan så tänkte jag att här kommer Malmö nu med att de hade en sån här kontringschans. Det där måste de utnyttja på ett bra sätt. Nya smällar, Lash inblandad, delade ut en tackling på Ekberg som går tillbaks, tror jag. Där har reaktionerna från publiken, men ingenting ur det där. Lash skickar ner. Och drömöppning för Frölunda. Malmö är inte alls den här tätheten som de säkerligen hoppats. Men han hittar inget annat än plocken hos Jonas Gunnarsson. Ja, Gunnarsson har placerat upp sig ganska väl där tycker jag också. Sen då med HVs backar som tar bort den bortre sidan, Johan, om du tänker på plocksidan där. Ser du hur Lauritsen står? Han tar bort den bortre sidan. Han har full sikt Gunnarsson när skott kommer. Kan ganska enkelt suga in den där i plocken. På 5 sekunder kvar på Emil Johanssons utvisning. Friberg vinner närkampen. Petersson. Gormley. Petersson. Gormley. Här kommer ett avslut från Fagemo via Fribergs klubba. Traxfullt manskap på 71. Petersson lägger in den i mitten. Skickas den undan och Felix Strömmer ut i mitten i alla fall. Emil Johansson är redo för spel. Det gör Max Friberg så här. Friberg, ja, mål! Max Friberg igen på egen hand! Wow, vilket mål! Och Skandinavien exploderar när Max Friberg sätter sitt lag i ledningen. Ja, det är en helt klart en individuell, stark, explosiv prestation där han plockar ner pucken ganska högt upp och känner att nej, men HV vill byta, jag vill ta in den igen och jag har kraften. Och sen då bryter sig in, petar iväg pucken lite grann och sen som en liten wedge på den pucken och får upp den på höjden. Han bestämmer sig ganska tidigt, trycker sig förbi, täcker pucken bra, där. Han vill ha upp den högt. Det är det enda han tänker på när han får in den, tror jag. Och lyckas också få den över handsken på Gunnarsson. Ja, vackert mål av Max Friberg. 800 för säsongen för Friberg. Kommer efter 3:36 av den andra perioden. Man snackar om att mönsterbryta någonting. Ja, det är rätt läge att göra en annan. Kraften kvar dessutom där, Max. HV71 hade precis blivit fulltaget. Ja, det var väl bara 2-3 sekunder. Ja. Mustonen. Nedlägg kommer och den smiter utanför Gunnarssons vänstra stolpe efter ett touch. Dias Andersson. På Frölunda. Men sen också Djurgården kommer tillbaka och använder energin som finns här inne. Det är 3-4 bra byten på raken. Ja. Där Frölunda hamnade väldigt otakt i sina byten. Speltid för
Sigalet och Genway var långt över minuten. Det här är fakta alltså i finalserien hittills. Mm. Vad bra det Frölunda gör. Alltså lägger någon icing, fandas lite grann, tar det lite lugnt. Så man inte alltid försöker vara konstruktiv utan tar ett par avblåsningar här så man fandas ut lite grann. Förbi Genway. Ingen offside. Han spelar, säger linjedomaren. Jonsson Fjällby slutade spela. Här är Patrik Karlsson istället. Lash framför kassen. Där är Lash! Och där är inte Reideborn. Pucken under kontroll. Det är blåst mål! Det är mål! Det är mål! Det är 2-0 Frölunda! Det är 2-0 för Frölunda efter 7-11. Ryan Lash nätar. Och han gör poäng i spel 5-5. Och han gör mål i den här situationen, på något märkligt sätt. Det är ett jättefint pass från Patrik Karlsson som lägger den på yta. Där man åker in med klubban i isen bakom Djurgårdsbacken. Tittar upp, tittar upp, tittar upp. Lägger pucken. Lång pass. Bam, där. Ja, kör på lite grann med pucken över linjen. Knuffar till Reideborn lite grann. Så pucken eventuellt trycks in i det läget. Ja, det är det de funderar på. Men att pucken, antingen har han fart eller så får han fart där i det lägen han trycker till. Går över in. Ett jättefint pass och det är jättebra åkt också. Det kommer att bli videobedömning på det här eventuella målet. Mm. Ja, backen är på honom, Ryan Lash i farten. Det är en fin spel av Patrik Karlsson när han lägger in mot mål. Lash stöter till pucken och sen då flyger han luften. Han är ju alltså ansatt av Djurgårdsbacken i det läget. På bena sprättar han upp. Och klubban är ju kvar mot kroppen där. Om det stör honom, där skjuter han. Och så kommer klubban i luften, är Ryan Lash. Frågan är, jag ser ju inte att det inte ska vara mål i det läget. För Lash kan inte göra någonting efter att han har skjutit pucken. Så är ju hans ben i luften och på väg in i målet. Sen att ska han kunna på något sätt att styra sin egen klubba? Situationen handlar ju, stör han Adam Reideborn eller inte? Sen är det finns ju ett litet tryck på, med klubban på benskydd, på vänster benskydd. Mm. Det ser ut som att det finns en kontakt där, men frågan om det är... Nej, men alltså, det är klart att det borde bli mål. Det är klart att det borde bli mål, jag håller med dig. Men de brukar göra bedömningen då just med störningen på målvakt. Jo. Så att, det är det som återstår att se bara. Vi har ju hållit på med det här i så många år. Man blir ju inte klok på det här egentligen. Hade det varit förr om åren, när man säger så har det varit ett solklart mål. Han får backen, trycker till han. Han får farten in. Det är jättebra spel. Reideborn på något vis kan inte hålla ihop. Nej, men jag tycker att det är solklart mål i det läget. Men att det finns en kontakt med klubba, ja. Ja, det där... Det är ett jättefint spel, alltså de vänder ut det här. Djurgården, massivt tryck, spelar riktigt, riktigt bra utan att skapa de jättestora lägena. Får ett tufft 1-0-mål på sig efter en utvisning efter 8 sekunder. Kan få ett enormt tufft mål på sig, fast inte Frölunda haft någonting. Här kommer beskedet. Är det 0-2 eller är det fortfarande 0-1? Det är 0-2. Ryan Lash har gjort Frölundas andra mål i matchen efter 7 minuter och 11 sekunder. Ja, det går inte att få en bättre start. Spelmässigt kan man aldrig säga liksom att det är oförtjänt. Men hur det har sett ut de senaste minuterna känns det helt osannolikt att det är 2-0 till Frölunda när Djurgården har spelat så framåtlutat som man har gjort det. Men nu får vi se om Djurgården orkar hålla ihop det. Orkar Djurgården komma tillbaka? Och sen sa vi också från början, du och jag Johan, att den som måste vara bäst på plan i Djurgården är faktiskt Adam Reideborn. Jag tycker någonstans där att han släpper ett litet lätt mål. Man har också tvingats till att chansa lite grann. Det här tålamodet som jag brukar prata om att man ska behålla i matcherna. Det är bara att glömma snart. Utan nu måste man börja liksom... Men man möter ett väldigt, väldigt bra ishockeylag. Ja, det gör man. Absolut. Alltså Frölunda är ju så att... Så tar det sen efter det här. Segalet. Sebastian Stolberg framför kassen. Här är Pontus Westerholm.
tajmar inte här Luleå just nu. Man jagar en och en, märker det. Man har inte någon som följer på, som kommer efter som en liten dominoeffekt, utan då är Emil Larsson först ute så här. Nu är Emil Larsson. Här följer man på då kan man vinna pucken. Det tar ju alldeles för långt. Det är många viktiga sekunder som försvinner här för Luleå. Tappar man pucken, här kommer Mustonen. Spelar upp på andra sidan och då gör Max Friberg 4-0. Och då börjar folket här inne i Coop Norrbotten Arena att resa sig upp, lämna sina stolar och bege sig hem i den varma aprilkvällen. Frölunda har 4-0 mot Luleå. Ja, men det märktes lite grann innan. Du märkte jag var på det liksom, att man jagar en och en, och det är liksom, det är inget bra tecken. Och sen så blir det då det här passet som är såklart slarvigt, och Frölunda får en spelvändning i anfallszonen. Inte ofta man ser sådana, men det får man här, för att alla i Luleå är på väg utåt, uppåt i banan. Ja, Frölunda är ju ett komplett lag. Jag tycker att Frölunda har visat upp att man kan spela försvarsspel som man har gjort i delar av den här matchen faktiskt. Ett riktigt starkt försvarsspel, men man har också den här offensiva spetsen och kan döda en match egentligen i första perioden. Jag kan säga det också när vi mötte Roger Rönnberg här innan matchen. Janeway. Rakshani tillbaka till Sigalet. Rakshani bara stöter den. Friberg. Rakshani. Genoway. En mål! Kvitterar till 3-3. Shay Genoway hittar igenom med skottet som letar sig förbi Sten. Och det är återigen den här formationen som producerar för Frölunda. Rakshani där som täcker puck och släpper den till Genoway. Och trafik framför Sten. Frölunda är i kapp igen med 13 och 14 kvar på perioden. Marsson är för Joel Lundqvist. Det är tre mål den här säsongen alltså för Lundqvist. Via Luleå klubba upp i nätet. Teckning i offensiv zon för Lundqvist och kompani. 12 sekunder kvar av det numerära överläget. Lundqvist kan gräva ut den där teckningen. Genoway och Lindström då. Tillbaka till Genoway. Några sekunder kvar innan Luleå är fulltaliga. Lash för Genoway som skjuter över. Ett väldigt, väldigt bra skottläge där för Ölund och backen. Istället Lindström ner i runden då för Hjalmarsson. Tillbaka till Ryan Lash. Bort uppvaktad av Hjalvanti. Lundqvist, Lash, kollar på den bortre sidan. Där finns Gustav Lindström som får den här pucken också. Skottläge för Lindström i mål! Gustav Lindström hittar målet och det är 2-1 ledning för Frölunda efter att Lindström gör sitt första mål i Frölunda i SHL. Gustav Lindström skott och då Frölunda vänt matchen och leder med 2-1. Fin passning från Ryan Lash efter det att Luleå blev fulltalig men inte hittat positionerna. Och det är en väldigt öppen yta där. Sen är det bra av Joel Lundqvist där också. Där han flyttar sig exakt rätt tid. Så att Lassinantti inte ser ett smack.
bra tryck från Frölunda här, tar bra passningsspel, kanske vill jag se lite mer skott i Frölunda vinkel, men så länge bra box av Skellefteå. Friberg, andra enheten inne för Frölunda, ganska lättläst. Friberg sökte Patrik Westerholm, även han målskytt faktiskt i numerärt överläge mot Timrå. Friberg, återigen en passning som är mindre bra. Gör att Skellefteå genom Emil Ljuse kan städa av, och det är bara sekunder kvar och vi går mot ett avklarat boxplay för Skellefteå. Inga större bekymmer med Frölunda den här gången. Nej, rätt farligt att avsluta. Mantas Armalis och tunga till en bra rövning. Sen. Skott från Dan Prins. Viner förbi Mantas Armalis som inte såg mycket. Sigalet skjuter och det är trafik och Sigalet. Skott ger trafik och det blir retur. Och det är 2-0. Mantas Armalis klarar första och andra försöket. Men Frölunda gör 2-0. Linus Nässén gör 2-0-målet. Ja, född 0-0 här, och vi ser det i efterdyningarna av powerplay. Frölunda fortsätter ligga på. Jätteräddning av Mantas Armalis. Men i det här, ja vad ska man säga, gyttjan här, framför mål här, så är det väldigt många som stirrar puck här bland Skellefteå. Men det är Linus Nässén. Han har koll på det där. Han hittar den där lösa pucken. Och det öppnar målet och det är 2-0. Ganska livlig kommunikation nu mellan Klockare och Samuelsson. Efter 2-0-målet för Frölunda. Men det var ett powerplay där man hade mycket. Och det här, det är Lundqvist som söker spel över central linje. Tänk för... Han har fått avslista. 8 sekunder! Åker Brodin ut. Ja, förlorar täckningen klockrent. Bemström, Sigalet tar upp pucken. Vänsterkanten, Brodin. Jag följer pucken, ser inte smällen. Vi... Jag kan nästan inte ha den där spännen för att gå så fort. Men det är såklart ett jättejobbigt läge. Alla vet hur det ser ut. Ja, de här siffrorna är ju tydligt vad det är. 9 mål på 20 försök för Frölunda i finalserien. Djurgården får testa direkt här. Måste ha ett bra PK. Och sen Adam Reideborn som kan få på huvudet. Direkt från början. Gormley, Hjalmarsson, Rekshani, Lundqvist och arkitekten Ryan Lash. Här är Lash för Rekshani. Tillbaka för Lash. I backposition Gormley. Lash gör sådär. Skjuter upp via Reideborn. Returen. Garrison försöker komma av pucken. Djurgårds publiken vill ha en utvisning. Får inte det med sig den gången. Gormley kan inte hålla kvar den på rätt sida. Blålinjen. Hjalmarsson får starta upp. Aktiva klubbar i Djurgården då. En liten tajtare box. Och här kommer det friläge för Djurgården för Sebastian Strandberg i boxspel och klara Gustafsson. Sebastian Strandberg helt ensam mot Johan Gustafsson. Här kommer ett andra hållet. Rex Kjern spelar på andra sidan. Så kommer det ett avslut som Reideborn har i plocken men tappar pucken. Den är där någonstans framför honom utan att någon får kontroll för det nu. Det är Ryan Lash som gräver loss den. Uppe i backläge för Genoway som har kommit in. Hjalmarsson är kvar. Joel Lundqvist finns i mitten. Här är Lundqvist som söker yta, spelar vidare för Genoway som skjuter där och den har Reideborn. Vilka ytor och vilka grejer. Och titta på den här möjligheten, Niklas, när Gormley spelar rakt på Sebastian Strandberg. Och Strandberg bestämmer sig inte i tid utan han kommer väldigt, väldigt närmare. Ska göra en liten pausfint, lägga den till vänster. Jag tycker det där gör Gustafsson är bra. Bara okej, håller upp kropp, lägger sig ner ut med högre benskyddet. Och där kommer men en så väldigt nära. Svag avslutning, är det inte det? Han kommer väldigt nära och där måste han i så fall stanna lite grann och lyfta upp den. Men kommer man så där nära Johan, det är svårt att lyfta pucken. Det är ett jättebra räddning av Reideborn två gånger också på vidöppna lägen för Frölunda. Bara några 10 sekunder efter. Knappa minuten kvar av utvisningen på Brodin. Här är Che Ganaway. Jakob Petersson har tagit position framför Reideborn. Övriga inne är Fagemo Friberg. Och här Patrik Karlsson för Frölunda. Karlsson, Ganaway. Fagemo vill ha den på den vänstra sidan. Patrik Karlsson prövar istället det där alternativet. Den studsar för Fagemo som möter Tom Nilsson nere i runden. Fagemo stark på pucken kan försvara för Ganaway som räddar höger för Patrik Karlsson. Karlsson söker Jakob Petersson. Garrison där med klubban. Friberg har väl loss den för Fagemo.
Fagemo för Ganaway. Patrik Karlsson på höger sidan. Dålig passning av Ganaway. Fagemo får starta om. Möter Virtanen. Hittade åter upp för Ganaway. Andra sidan Patrik Karlsson. Ganaway till Fagemo. Ganaway igen. Lite tveksam Frölunda spel nu för tillfället. Vem tar initiativet? Fagemo gör det. Skjuter. I mål! Oj. I mål för Frölunda. I nummer ett överläge igen. Samuel Fagemo. Ja, passar runt pucken. Men den träffen som Fagemo får på det här skottet, jag tycker titta på det igen här. Ingen fara överhuvudtaget egentligen i början, men det skottet, one-timer, drar den allt vad han kan, rakt upp, stolpe, kryss, ribba i. Det är alltså, man kan inte skjuta ett bättre skott. Nej. Från det läget. Där han får träffa pucken rakt i kroppen, passningen kommer perfekt. Skottet är alltså, den är inte ens 100%, det är mer än 100% det här skottet. Så fantastiskt bra avslut av Samuel Fagemo. Det är sjätte målet i slutspelet för Samuel Fagemo, som länge var mållös i det här playoffet. Ja. Sen har det lossnat och han har ju ett skott som är av högt internationellt snett. Definitivt. Och vilken mardröm för Djurgården och vilken fantastisk möjlighet för Frölunda på powerplay. Det är 1.55 tiden för målet som Fagemos 1-0. Målan som med fler spelare på isen, 5-4 nummer 1 överläge för Frölunda. Tionde målet i finalserien i den spelformen för göteborgarna. Passningen var från Höglander, gick mot Mingoya. Såg ut för ett kort ögonblick att kunna hota. Vi säger grattis på födelsedagen. Ska han få fira med att spräcka målnollan som har hållit i sig 16 matcher? Joel Lundqvist. Och det innebär ju också att en hygglig målvakt i New York firar 37-årsdag idag. Båda de två med ett förflutet i just Rögle. Här kommer Rosseli Olsen. Passningen är bra. Skottet går i mål. Det är Rex Jeremy med ett väldigt vasst, snabbt handledsskott. Och Poggi hinner inte att stänga i den första stolpen. Och det är Frölunda som får en väldigt fin start också i den andra perioden. Rex Jeremy slår till. Det är inga tveksamheter. Och ur liten vinkel på det här viset kommer 2-1 pucken. Ja, det finns inte mycket plats. Nästan ingen alls. Rosseli Olsen, 2-målsskytt senast, är det som levererar passningen. Och det är väl på det viset en målskytt gör. Och Rex Jeremy, det har varit en framgångsrik målskytt i många år i många olika klubbar. Gjorde 1+1 mot Malmö senast. Och som jag nämnde tidigt i den här sändningen, den kedja som han har ingått i har ofta spelat väldigt bra. Och det är ju noterbart med tanke på hans unga ålder. Målet är tomt när Stålberg får göra mål. Andra matchen i följd. Och därmed så stänger han den här tillställningen. En jämn match. Där det är Frölunda som kommer att ta de tre poängen. Det fanns inget att hålla på ut med målvakten och då kommer den här möjligheten. Och som sagt, Sebastian Stålberg är 2 mål den här säsongen. 2 mål på 2 matcher. Och då börjar det höras ordentligt att det är 12 000 i Skandinavium.
så blir det får den också väldigt farlig och här kommer kontringen. Lennström först i skridskåkningen, välbehövligt det för Frölunda. Halva första perioden spelar, det är 1-0 Lule. Kontringsmöjlighet åt andra hållet då, Rick Chani. Lägga ner ljus. Vant i först dit, Sundström. Sundström vinner tillbaka, Stålberg spelbar. Sundström! Och vad tar den där vägen? Har han inte gjort koll på mål. Det är mål! Vissa mål! Ja, det var otroligt svårt att se vart den där pucken tog vägen. Men svaret är att den är förbi David Rautio och Johan Sundström kvitterar den här matchen. Tar sig in på egen hand, avslutar med bäcken och gör sitt sjunde mål för säsongen. Men det var svårt att uppfatta vart den tog vägen. Ja, det var svårt att se att den slank in i början och sen kommer det spelare i vägen. Återigen, Frölunda har skapat möjligheter genom att vinna närkamper vid sargerna och sen få ut pucken därifrån. Sundström som promenerar in från sargkanten, sätter en stolpe in va? Ja, högra stolpen och in och Johan Sundström har kvitterat till 1-1. Thomas Bulan Berglund oförstående men vi svarar den där pucken in tydligt, tydligt. Jag tycker också att just de... Sebastian Stålberg får börja. Nilsson stoppar Westerholm. Stålberg vinner tillbaka mot Davidsson. Westerholm och Tom Nilsson i den där närkampen som är pågående. Pontus Westerholm möter ytterligare en Djurgårdsspelare sen och så är det chansen för Petersson och då är det 1-0 Frölunda. Tredje slutspelsmålet på Jakob Petersson sen Frölunda tagit tillbaka initiativet i Djurgårdens zon. Ja, Djurgården kommer ut i sina positioner. Davidsson, Marcus fyller på, gör ett bra jobb. Och sen här så måste man vara så otroligt noggrann i spelet med puck mot så skickliga spelare som Frölunda. Och junioren, unga spelaren Jakob Petersson som är den som kan först bryta och sen lägga in en backhand. Lidköpings fostrad. Jakob Petersson varit i Björklöven under säsongen. Är nu målskytt fram till 1-0. Och det kommer efter 12-0-2. Frölunda tar ledningen i matchen med 1-0. Han gör sin tredje plusmål. Nummer 44. Hård kamp i hörnet, Tom Nilsson, Westerholm och så vill man lägga det passet till som Sandy sa, måste vara noggrann. Men man måste också vara imponerad av hur snabbt Jakob Petersson tar den här ytan i mitten, täcker av passningen in. Och sen den här korta dragningen innan han lägger den här hårda backarna. Inte mycket tryck han kan göra, man får ändå bra fart på de här backarna. Det är det. Krävs rejäl malmstyrka för det. Riktigt, riktigt snyggt. Han har ju fått mer istid nu när Patrik Westerholm skadade sig i kvartsfinalserien mot Malmö. Då har ju... Petersen kommit in och gjort det faktiskt riktigt, riktigt bra för Frölunda. Patrik Westerholm. Ryan Lash. Lash igen. Sigalett här uppe i backposition. Patrik Karlsson. Halvminuten kvar i numerärt överläge. Patrik Westerholm. Lash. Sigalette. Västerholm till Lundqvist, Lash, Sigalette och det är mål! Frölunda tar ledningen igen i numerärt överläge, Jonathan Sigalette.
När Melarts satt utvisad och det var bara 15 sekunder kvar på det numerära överläget när Frölunda får utdelning. Lundqvist till Lash och Segalett med ett rappt avslut. Bra där Frölunda som flyttar puck snabbt. Lundqvist där byter sida, öppnar upp för Lash och Segalett. Sjätte målet i powerplay för Frölunda. Situationen då han tecknar för att han blir påkörd av Simon Hjalmarsson. Jag ser vilken tid, han har ju ryggen emot spelet här och så kommer skottet som blir borttäckt. Timrå återigen fulltaligt, det är mindre än 8 minuter kvar av mellanperioden. Fjällström rider och sliter men får ingen puckkontroll. Moverar istället. Ekbom. Gör sig in framför mål. För 2-1, Jonathan Sigalet. Ja, det känns som det är lite efterdyningen av det här powerplayet man har i Frölunda. För att Timrå kom aldrig in riktigt i sina positioner. Och återigen så är det en bred passning som Sigalet, en back, dyker ner mot bortre och kan trycka in. Jag vet inte vad han gjorde i omklädningsrummet. Men någonting bra var det. Men nu har han gjort mål igen. Efter en lång måltorka. För den back som har spelat allra mest den senaste tiden. Och det kommer en period där Timrå har varit väldigt bra. Hampus Larsson täcker skottet. Törnqvist, det här är bra spelat, titta hur finurligt de spelar, och pucken! Vet vad som hände vid första tillfället, så fick han då en kyss. Sigalett med meddelandet att välkommen tillbaka, men det här är min arena. Ungefär så tänkte Joel Lundqvist. Och antagligen sa väl Sigalett titta på tavlan. Och så åkte han och satte sig i utvisningsbåsen. Powerplay, Frölunda har haft ett par som, framförallt ett powerplay som var riktigt bra. Men då gjorde man inte mål och fick känning. Men nu gör man mål med 3:49 kvar. Och det innebär att Frölunda har gjort de två senaste målen. Simon Hjalmarsson som var bästa målskytt faktiskt. Han har ju börjat leverera mål igen, men framförallt så är det en helt annan spelare än den spelare som var stor skyttekung i Linköping. I fjol så var Simon Hjalmarsson en viktig del för Roger Rönnbergs lag. Han är ju Det är ju liksom omskolad här i Frölunda till center där han har spelat en hel del. Och han har ju visat sig vara bättre och bättre i båda riktningarna. Han gör ett jättejobb för Frölunda. Och på något sätt med sin smartness
och taktiska sinne så har han lyft lagkamrater. Ett tag skickade Roger Rönnberg Hjalmarsson emellan kedjor som inte fungerar. Och så fort de såg Hjalmarssons ljusröda skägg i sin kedja så började den linan också leverera. Så han hade stor del i SM-guldet. Frölunda har då gjort de två senaste målen i matcher. Men den här säsongen så har två matcher givit två vinster för Mora istället. Man vände ju och vann i mitten av september. Seger 4-3 då i Skandinavium. Och här är det kvitterat nu för Frölunda på borta is. Det är Västerholmarna som trycker in 2-2. Och det är den kedjan som har stått för målen. Även Fagemo på isen här. Och så här ser läget ut. Efter teckningsvind, snabbt skott. Och så Pontus Westerholm. Och är det utjämnat här i Jarlas Arena. Vad jag skulle säga gällande det inbördesläget är att Mora vände och vann i september. Sen vann man ju 3-0 här på hemma is den 1 december. Svanlund. Svanlund med skott. Som höll på att bli målskytt tidigt i debuten. Oj! Det var ju också en udda situation. Höll på att bli en frontalkropp mellan Pinspannen och Salmonsson. Nätteberg har börjat pick. Den pucken var utanför, ja. Vi har en avvaktande offside. Behöver inte blåsas. De två 63-orna i en duell i mittlinjen. Den läser han tidigt, Patrik Karlsson. Och så sätter han fart. Och han kommer loss och han gör mål! Patrik Karlsson helt på egen hand. Med en hand lyfter han. Flippar en liten veckan lyft. Och det är 1-0 för Frölunda. Efter att spelet har svängt fram och tillbaka, fram och tillbaka. Här är han stark i skridskoåkningen. Oj, och så lägger han pucken långt fram. För långt så många. Men han har ett alternativ. Ja, det där är ju tjusigt. Och Rosengren försöker stöta undan den. Ska det bli en snabb replik? Kelly. Väldigt aggressivitet på Oskarshamn. När man försöker i flera fall har lyckats att återta pucken i offensiv zon. En annan vinkel på Patrik Karlssons mål. Han gör sitt sjunde mål den här säsongen, nummer 72. Han är tillbaka i fjol efter ett år i Finland. Det där är ju en mångsidig spelare som är nyttig för Roger Rönnberg. Ja, över hela banan. I alla delar av spelet. Här är det David Prins. Som stänger till stolpen. Ser vi sen Lash fram till Lundqvist. De får på skridskon och de är tvungna att lägga en backhand. Viktig räddning från Reideborn. Men också ett tredje läge när Fagemo fick den till skänks av Linus Hultström. Adam Reideborn med två viktiga räddningar i följd. Ja, det känns ju som ett fakta att Djurgården inte har råd att släppa in ett enda mål till om man ska ha möjlighet att vinna den här matchen. Nej, så är det definitivt. Jätteviktig del av matchen här. Frölunda kontrollerar händelserna och Djurgården skapar egentligen ingenting. Här kommer Petersson, Jakob, och då kommer det fjärde målet! Mm.
Och det är Jakob Peterssons fjärde slutspelsmål efter att spela hockeyallsvenskan hela säsongen. Han har nu gjort 4 mål i SM-slutspelet och Frölunda är på väg mot ytterligare en seger i Skandinavien. Ja, Petersson, ja, enkelt mellan benen på dem, Reideborn. Och nu tror jag de diskuterar här, Robert Olsson och Stefan Nyman, om de ska byta målvakt. Alternativt om man väljer att ta en timeout här, kanske konstigt läge när de har powerbreak som väntar runt hörnet. Men Petersson får också göra mål här, som har varit så bra efter Patrik Westerholm fick sin skada. Petersson kommit in och fått ännu mer istid. Adam Reideborn ser ut att lämna kassen. Robin Jensen gör sig redo för att hoppa in halvvägs in i den här SM-finalen. 4-0, då väljer man in med Jensen, ut med Reideborn. Ja, det handlar ju på något sätt också som var mot Färjestad, när Reideborn är utbytt på något sätt att skydda Adam och inte släppa in mer mål och fokusera på match 6 som kommer på torsdag och lufta Jensen lite, men det är klart. Men signalerar man nu att det är kört? Ja, det är ändå en och en halv period kvar. Ja, det är lite tecken på uppgivet, men samtidigt måste man blicka framåt också. Och låta Adam stå så här när laget framför honom spelar så pass dåligt. Även om jag är tydlig med att den här pucken skulle Adam haft fjärde målet, så är ändå laget framför honom spelar så dåligt och bjuder på så mycket chanser. Så det här handlar om att rädda honom och redan nu mentalt börja fokusera på vad som kommer på torsdag. Hedberg protesterade, tyckte inte att det där var speciellt mycket och yvas om, men trots det så är det så att det är 2 minuter i båset och det är ett nytt powerplay-läge då för Frölunda. Lash och målskytten Gormley på blå linje tillsammans med Hjalmarsson. Som bygger upp, då vet alla i Skandinavium att det finns ett förträffligt skotthot på blå linjen. Ställer sig Gormley helt beredd att ta det skottet. Lash, Hjalmarsson, Gormley. Hjalmarsson spelar runt, söker Gormley skottläge, blir via Lash istället. Lash spelar Frölunda riktigt, riktigt bra powerplay-spel. Hittar Jeanette och fint in med passningarna central. Lash Lundqvist. Återigen söker man spelet in i mål! Visst är det mål! Det är 5-0! Och det är en osannolik urladdning från Frölunda i första perioden. Pontus Westerholm och det är 5-0. Och utvisningarna straffar Skellefteå. Ja, vi tog upp det innan matchen just att de här onödiga utvisningarna bara har kostat Skellefteå. Och som jag sa, den här straffen som Armalis tog, det var viktigt för att 5-0, det är liksom en sån förnedring i en första period i SHL mot 2 jämstarka lag på förhand. Helt enormt. Och just Frölunda här som har fått igång sitt powerplay rejält. Här ser man sniklar och man hittar ju... Är det Joel Lundqvist som får det till slut? Nej, det kan inte vara Westerholm. Det måste vara Pontus Westerholms mål. Han har gjort mål i powerplay 2 matcher i rad. Och nu ser ni, Oskar Möller drog klubban, sparkade på båset, dörren in till... Spelet, Moverare på backposition, lyfter ner den för Roselli Olsen som stoppar den för Rek Czerny, Patrik Karlsson i mitten. Rek Czerny gör så här med Robin Kovart som är ganska stum i sin åkning nu. Ner mot Mats Roselli Olsen, prövar att lägga ner vid första torpet mot Patrik Karlsson. Karlsson tar hand om den egna returen. Långt byte i offensiv zon, här kommer Jakob Moverare, ett skott i Burgav. Moverare i Gretzky-position där för Rek Czerny och Frölunda gör 1-0! Sju minuter, 25 sekunder inne i en makalös första inledningsdel av perioden. Ja, när båda lagarna startar jättebra, men skillnaden är så. Det här är jättefint spel.
Det är först Roselli Olsson som sätter tonen ett antal gånger. Patrik Karlsson vänder bort. Och sen har vi en spelare nu som orkar spela 15-20 sekunder längre i hög fart. Det är Retrack Channen tidigare tycker jag. Det där är inte mycket att skjuta på. Backar ut jättefint. Vi har sett han avgjorde väl matchen uppe i Luleå på nästan samma ganska sätt. Precis samma sätt. Och att movera det backen som också tar steg. Hittar den tryggheten. Och trötta Luleåbackar som inte vågar komma ut. Men det är ett jättefint avslut. Rex Tjerny passades fram av Jakob Moverare och Patrik Karls. På tiden på målet alltså 7:25. Men vilken händelserik första 7,5 minut av matchen. Ja, det kunde gärna lika gärna både 1 och 2-0 faktiskt till Luleå som har haft ett par riktigt feta lägen. Bara Sondell kommer in i stort ett friläge så att oj, vilken rock'n'roll från början här. Connolly, Erik Gustafsson, backen är högst upp av Luleås spel.